Så vi måste ta oss in på skolan där det är som minst, minst trafik och vara där. Jo, på natten. Men det är tydligen lunchledaren är fortfarande kvar och hon är läskig. Alltså hon är läskig på riktigt. Okej, ni kanske undrar, vad är lunchledare för något? Lunchlady är ett spel där målet är att stjäla 10 sidor inför ett slutprov på skolan. Dock så visade sig att mattanten jobbar över och vakt över skolan. Så jag, Bumbi och Ruben Östlund ska ta 10 sidor medan vi blir jagade av mattanten. Se och njut. Hör du mig, Hubert? Testing, hallå, jag hör mig. Ja, jag hör dig. Hör du mig, Hubert? Yes, jag hör dig med. Robin, tryck V en gång. Är du? Now so. Den här har vi kört. Men det här känns inte swimmingpoolet. Jo, det är denna som har stor swimmingpool. Ja, men då är jag lyckas vi. Jag vet vilken det är. Ja, uppgifter har jag hittat. Hittat ett kit, eller vad plockar upp det? Ja. Det är bara att gå och leta efter pages and stuff. Okay, we can do this. Oh. Förlåt. Hon är här! Hon är här! Hitta ditt egna gömställe, för fan. Jo! Jag tror han har kniv på Robin nu. Jo! Nej. Jag blev knuffad av den lunch lady. Robin, spring till hallen om du kan, där vi börjar. Jag har ett medkit. Jag ska gå på ett räddningsuppdrag. Jag med nurse room, detta. Måste hitta nya medkits. Åh, vad bra jag mår. Ja, mycket. Här kan man gå in. Nej, nursery room. Nej. Nursery room, ta igen. Jag kan inte gå någonstans om någon där väl. Ah, kan det finnas en nyckel då? Jag tror hon är här uppe alltså, men det bara springer. Jag hoppas på det bästa. Jag tror inte hon är här uppe. Kollar vi verkligen överallt här? Kanske in här? Ja! Ja! Vad du duktig, Martin Bom. Öppna här och andra dörren sen. Vi kan springa runt om vi vill. Här är där och andra dörren sen. All right. Leta efter saker som man kan hitta. Jag hittade med kit. Bra, jag hittade också med kit. Bra, jag hittade nyckel. En pooltangent. Nu har vi alla tre keys. Eller så, Var? Är hon här eller? Hon är här! Jag springer ut. Pooltangent, är det in här eller? Nej, det är kafeteria. Oh! Ja, det är det. Nej, det andra sidan. Okej. Spring vi. Jag öppnar. Go. Fort nu. Va? Det ligger ett kit i höger dusch. Det ligger också här inne i swimmingpoolen. Snyggt, Robin. Okej, vi har bara 4 stycken notes kvar ju. Har ni varit här uppe? Nej. Jag har ingen aning vart vi var. Jag hittar en. Okej, hon är ute i mainhallen där vi kommer ifrån. Men vad var det med? Men är det någon som har cafeteria key eller? Nej, jag har ingen nyckel. Ruben, har du någon nyckel? Nej. Varför har inte du en nyckel i lunch lady? Oh shit, jag sprang fel, hon kommer nu! Ah! Åh! Oh. Jag springer ut ur poolen. Stäng inte dörren. Bra. Har vi poolnyckel här? Nej, det har vi. Ja, men poolnyckel var ju där vi var. Det är kafeterienyckeln vi behöver. Fan, det måste vara någonting på övervåningen som jag missat alltså. Dels ska jag kolla här. Är det någonting här? Åh, hon är här! Fan vad arg hon är. Jagar hon dig, Hubert? Hjälp! Är hon efter dig eller? Ja, men det är du som låter, din dumme fan. Var det du som gjorde ljudeffekterna? Va? Jag vet inte vad hon är. Jag såg henne i poolen sist. Hon badade som fan.
Skoja, vart? Jag hittar nyckeln! Wow! Let's go to the... Kafeterian, spring! Wee! Här, go! Öppnen! Det måste finnas två lappar här någonstans. Här är en, jag har en, jag tar en, en! Wow! Nu? Är hon på väg hit? Varför springer in här? Jag vet inte. Hon kommer, jag springer upp på Owen floor! Woo! Du måste öppna uppe. Jag kommer upp här. Vänta, sista noten! Go to the exit! Ja, men kom upp då! Go! Kom upp då! Jag kommer! Run to the exit, Ruben! Spring till exit, Ruben! Det var perfekt setup! Det är perfekt setup här! Vi kommer perfekt, han utslutade! Går ni bakom dig? Jack! Ja, men spring! Spring, Ruben! Ah! Vad är ovanför dig? Jaha, men han hördes bakom mig! Easy clap! Du flydde! Det är jätteläskigt det här spelet. Vi försöker fan att hålla ihop, för det är så jävla mycket enklare att fly då. Bumbi, kommer du ihåg det här rummet eller? Ja. Jag fucking stängde dörren på det och jag skrattade som en liten flicka. Så fan, du har ingen... Du skaffar specsavers. Här var nyckel. Alltså, vi har nyckel till hallway A. Glöm inte det. Jag har nyckel dit. Ska jag bara springa och öppna den så den är öppen eller? Borde göra det. Bra medkittat med där. Hittade page! Bra! Han hittade page! Kolla nu! Asnjugga i början, för det är skitlugnt nu i början. Ja. Överallt, i varje rum. Är hon noob? Här är hallway C, bara. Hallway A är enda andra, hela vägen andra hållet. Jag tror aldrig det är de här små grejerna, men ja, öppna. Vi kan öppna här. Smäll upp den andra bara. Så man kan springa och inte bara slå i. Vad är det här då? Här hittar staircase key. Hitta staircase key tangent. Står det om man tar på den där. Tangent? Klicka på den här, Hubert. Men ta inte på den. Kan jag öppna här då? Ja, det kan jag. This is open now. I found it! Jag fortsätter utforska. Hjälp! Hon är på mig! Ah! Jag dukar! Bra, Hubert! Oh shit, jag stängt in mig i ett hörn. I'm dead! I'm gonna die! God damn it. Jag har first aid kit så det är lugnt och jag hittar ett nytt first aid kit direkt så fort hon går härifrån så healar jag. Användning av med... Aha! Nolan swears. Åh jävlar! Vad fan hände? Jävla easy. Nej, jag vet inte varför de droppades när jag dog typ. Aha! Jag vet vad principal office är. Ja, men den har jag. Ja, det vet jag med. Men öppna den. Jag antar att det där P står för. Ja. Ifall det står för penis office, det vet jag inte. Men det kan ni med göra. Men det här uppe någonstans. Ja, här borta. Här borde hybrida, här borde hyp. Ja, jag var där borta innan, men det var låst då. Där, här, dörre, dörren. Rektorn! Mycket bra, Hubert. Och nu kommer hon nog. Jag har hallway B. Har någon C? Du hade C, var det? Nej, jag har A. Det här var en dumma. Ja, det här är inte ett bra ställe. Nu måste vi loopa här och synka. Försök att gå till vänster, om ifall jag kan. Vänster! Stäng då! Ska vi ner eller ska vi ner? Jag vill köra höger! Nej. Stängde du? Nej, bra. Ska vi ner? Nej, vänta. Nej, jag går hitåt. Jag vet inte var Robin är nu. Men du, hallway B är ju... Här borta kan du nog öppna, tror jag. Men det här är... Nej, okay, hallway B. Här. Det kanske är någon mellangång här. Eller är det här bara... Här är kit. Hallå, kit. Jag har kit. Håll käft, dit. Hallå, vi kör till Thomas. Nej, så gott jag. Vilket, du. Finns det? Här är en note! Got it! Hon är här! Hon kommer på mig! Ah! Kan man gå här någonstans? Nej, nope. Duke Master! Brrrn!
men vad fan! Jag är på att svimma! What the fuck? Hon kommer ju här igen nu, Hubert! Hon bara öppnar dörren. Vad fan? Oh, no! Hej. Nej, han stängde dörren. Nej, jag försökte stänga på när man gick. Allt hänger på Rubert. Jag behöver dra nu alltså. Jag gotta go. All right, hej då Huben. Hej då. Hej då. Oh no, it Ja, då kraschade det ju för oss med. Oh well, it was fun, but we didn't make it then. We did one, at least. Yes, we did one at least. One, yes. Very good, very good, very nice. Ja, men då ska jag byta till någonting annat då.